Hej och välkommen till mig Hads igen. För några dagar sedan så la jag upp en Minecraft-video när jag håller på att bygga på min vikingaby. Ni får jättegärna kolla in den om ni inte redan gjort det. Idag tänkte jag att vi ska spela Agario, eller några kanske säga Agar.io, som det faktiskt egentligen heter. Vi börjar skriva in ett användarnamn här då. Hads. Jag tycker om att ha ett mörkt tema och visa massa. Så, då kör vi. Spelet går ut på att man är en liten kula eller någonting. Så ska du äta mindre för att hela tiden bli större och större. Det som är lite så här halvtråkigt är att det finns ganska stora. Men finns det inte så jättemycket att prata om. Det blir säkert roligare när man blir större, tror jag. Nej! Ja. Som ni ser så kan man även dela på sig själv. Jag tror man gör det med mellanslag. Jag brukar dock alltid förlora när jag gör så. Ska vi se nu. Får vi äta upp oss igen. Om. Nej. Ja. Jag blev uppäten igen. Ja. Ja. Vi kör igen. Ja, så. Jag tänkte ge er en fråga. Jag skulle vilja köra lite, typ vloggar på min kanal någon dag så här varje vecka, där vi ska prata om olika ämnen. Men jag skulle ha er hjälp för jag behöver er hjälp att komma på olika ämnen att prata om. Så om ni vet något ämne som ni bara, det vill att han ska prata om, så får ni jättegärna skriva det till mig i kommentarerna. Så jag kan inte riktigt lova något, men chansen är ganska stor att jag tar någons förslag. Och så. Och just där på min kanal nu i början så kommer det vara ganska enformigt med till exempel Agario och Minecraft. Det är mest för att jag bara har de spelen och de är lättast att hålla på med. Men jag kan ju lova att inom en snar framtid så snar om ett tag så ska jag försöka skaffa andra spel. Eller jag ska så fort jag kan försöka skaffa andra spel. För att jag tycker inte om när det blir enformigt så. Så jag skulle jättegärna vara fel. Så. Vad heter det? Att fan. Glömde vad jag pratade om. Som sagt också, ni får jättegärna ge tips på olika spel. Och så. Och finns inte så mycket mer att prata om. Så.
Eh, och om ni tycker att den här kanalen är bra, så får ni jättegärna ge en tumme upp, för det gör mig väldigt glad. Eller får ni jättegärna skriva något trevligt i kommentarerna, för att det är också trevligt. Nu har vi Nickelodeon där. Hallå! Jag minns när jag var mindre, för jag är fortfarande ganska liten, så kollade jag alltid på Nickelodeon. Jag tyckte de hade riktigt bra tv-program där. Min favorit, det var ju Svampbob. Men ja, det får ni också jättegärna skriva. Vilken är eran favorit gammal seriekaraktär? Jag tycker nu i och för sig då, så tycker jag om Simpsons väldigt mycket. Ni får också jättegärna skriva Simpsons eller Family Guy, så ser man vem som tycker om mest. Så just det också, jag har tänkt att jag ska köra typ 10 minuters videos på min kanal också. Anledningen är för att så fort jag kommer över 15 minuter på inspelningen, så fuckar min inspelningsprogram upp. Det vill säga att allt går riktigt svårt till, och det tar upp mycket mer plats på datan på grund av att jag måste installera på ett annat sätt och så. Så jag ska försöka hålla mig till 10 minuters. Men jag har ju tänkt att jag lika gärna, om det är nu bara 10 minuters avsnitt jag kan göra, så har jag tänkt att då kan jag ta och köra oftare videos på kanalen. Ja, det är faktiskt sant. Och sen får ni också jättegärna, ja, vad ska jag säga, mood, att nej, fan, nej, låt bli. Ner. Nej, sluta. Så, kommer sira där. Hopp. Okej. Vi kör en gång till. Om ni hörde någonting nu i bakgrunden, så vill jag bara säga att det var min diskmaskin. Ja, bara så att ni vet. Nej, sluta. Så. Som sagt, ni får jättegärna skriva något trevligt i kommentarerna. Jag har också tänkt att jag ska börja med unboxings. Det får ni jättegärna skriva om ni vill se. Och så. För att själv tycker jag det är riktigt trevligt att titta på. Och skulle jag själv gärna vilja göra det. Och om ni tycker att det skulle vara kul att kolla på, får ni jättegärna ge tips på olika ställen där jag kan skaffa unboxingsgrejer och sånt. Det vore jättekul. Jag vet att Loot Crate, det är en grej då som man beställer, så får de det varje månad. Jag vet att de har det. Jag skulle jättegärna testa på det. Sen så finns det ju andra ställen också som jag vilja testa på. Men skriv i kommentarerna vad ni tycker om för ställen och så. Och så får vi se. Nej, men varför gjorde jag så? Varför Filip? Varför? Ja, jag heter Filip egentligen, om ni missade min första video här på kanalen. Så, nej, sluta. Så, nej,
have delivered. Yeah. Så. Ja. Mm. Då blev vi i och för sig ganska tyst här. Det är inte så jättekul att kolla på. Men vad ska jag säga? Det händer inte så jättemycket i det här spelet. Förutom att du ska äta, bli stor, äta ännu mer och bli större. Och sen till slut ligga etta. Det Sven Banan gör just nu. Men ja. Så ja. Det här spelet är inte precis jättelattjo liksom. Det händer inte så mycket. Men du kan ju alltid starta ett party med dina kompisar. Så åker ni runt och äter andra. Och så kan ni prata. Inte prata med varandra, utan det får man upp eget sätt. Men alltså man kan åka runt och spela med varandra och sånt. Jag ska se nu. Videon efter den här tror jag ska vara Minecraft. Men jag tror inte att jag kommer bygga på Vikingabyn. Utan jag tror att jag faktiskt har kikat in på en server den gången. Ja. Jag tror faktiskt det blir så. Ja. Men jag kör tills jag dör, okej? Sen så stänger vi av. Ja. Ja, då dog jag ju där. För att jag inte tänkte på mig. Så. Okej. Ja. Tack för att ni har kollat på den här videon. Ge gärna en tumme upp. För att jag blir väldigt glad som sagt. Skriv också gärna något trevligt i kommentarerna. Och så hörs vi i nästa avsnitt då. Hejdå!